klart att SD ville göra sig av med Ribbenvik. Samma dag som Tidöavtalet presenterades blev Migrationsverket nedringda. Personer med permanent uppehållstillstånd undrade om de skulle få stanna i Sverige. Det berättade Mikael Ribbenvik, generaldirektör för Migrationsverket, när han frågades ut i SVT:s 30 minuter i november förra året. Han konstaterade att frågan var väldigt viktig för många och att han själv hade blivit orolig om han varit i deras sits. Ribbenvik påpekade också att det kan bli svårt juridiskt att återkalla permanenta uppehållstillstånd utan särskild anledning. Byts ut det gillade inte Sverigedemokraterna. Olyckligt, tyckte partiet om intervjun. I maj byts Mikael Ribbenvik ut. Han hade gärna stannat kvar på posten, men regeringen kände annorlunda. Ibland behövs det nya ögon för att ta sig an ett uppdrag med en förändrad inriktning, sa migrationsminister Maria Malmer Stenergard, M, till TT. Riksdagsledamot och tidigare vice talman Björn Söder, SD, var mer rätt fram på Twitter, dags att städa upp i myndighetssverige. Bort med asylaktivister från verket, ingen i regeringen vill kännas vid att det skulle ha varit på SDs order, Ribbenvik byts ut. Men det går inte att ta miste på vilka som blivit gladast över beslutet. Ny regel, det som sker är början på ett skifte. Sverigedemokraterna ger sig på myndigheter och institutioner, ofta med motiveringen att de styrs av vänsteraktivister. Migrationsverket består av invandringsvurmare, journalister sprider vänsterpropaganda, universiteten har infiltrerats av genusgalningar. Det kan handla om att byta oberoende tjänstemän mot partilojala och straffa de som invänder mot de politiska besluten. Det kan vara att kontrollera vad public service får sända och inte. Kanske att ändra reglerna för hur forskningspengar delas ut, eller stryka vissa kurser på universiteten. Agera, dessa idéer har tidigare förts fram av Sverigedemokrater i motioner till riksdagen. Nu har partiet för första gången makt att faktiskt agera. Allt politiseras. Den som försöker försvara rättsstaten ska bort. Myndighetschefer ska helst hålla tyst, och absolut inte peka på brister i de politiska förslagen. Ribbenvik lär inte bli den sista som åker. Publiert publicerad, 14 februari 2023, kiloliter. 16.